och välkomna till en video. Idag kommer jag visa några stretchingövningar typ. Så vi kör igång med den första övningen. Det kommer övningarna i ungefär 20 sekunder. Så hejdå. Så nu kör vi igång. Först tog jag ner handen på benet och drog ner den så nära golvet som möjligt. Jag gjorde likadant fast i mitten. Nu gjorde jag så på det andra benet för att det inte ska bli ojämnt. Nästa övning. Jag ställde mig som att jag precis skulle gå ner i spagat och tog ner händerna mot golvet. Och bytte ben för att det skulle bli jämnt.